en kompass, en bilnyckel, 4 mynt, en liten klocka, en örbund, en kniv med träsaft, en tändsticksask, ett armbandsur, en nyckel i sin bil, 4 mynt, en blyertspenna. Jag tänker inte glömma Stalin! Vi hade ingenting att säga till om i det liv getts. Kommer han kunna leva ett normalt liv? Eller kommer han ta sitt liv? Eller kommer han ta någon annans liv? Eller deras? Eller vad fan som helst! Sarajevo! Ja, generalen hängde kvar en lång tid efter. Han hotade att ta henne med sig. Ja, ja. Men din morfar, han var fruktansvärt svartsjuk. Jag minns inte. Ja, ser du inte alla dessa människor runt omkring dig? De är ju helt jävla hopplösa! Vet du om att du är den ädlaste av varelser? Den fjärde kommer in, liten, en liten leksak, en metallkedja.